Jag måste på er alla människobarnen. Idag har vi kommit till kapitlet som heter spådomen. Och det är XX-kapitlet. Och ni kommer ihåg att X på romerska betyder 10. Så X och X är 20. 20, vet ni. Spådomen. Pojken låg och sov en natt på en holme i Tåken. Men så väcktes han av årslag. Knappt hade han fått upp ögonen förrän det föll ett så starkt ljussken in i dem att han började blinka. Först kunde han inte begripa vad det var som lyste så klart här ute på sjön. Men snart såg han att i vasskanten låg en eka som hade ett stort brinnande kärbloss uppsatt på en järnten i aktern. Blossets röda låga speglades klart i den nattsvarta sjön. Och det granna skenet måste ha lockat fiskarna. För kring flamman i djupet syntes en mängd små mörka streck som ständigt rörde sig och bytte plats. Två gamla män fanns i ekan. Den ena satt vid årorna, den andra stod på aktertoften och höll i handen ett kort spjut som var försett med grova hullingar. Den som rodde tycktes vara en fattig fiskare. Han var liten och torr och väderbiten och hade en tunn och sliten rock på sig. Man kunde se att han var så van att vara ute i alla väder att han inte frågade efter kölden. Den andra var välfödd och välklädd och såg ut som en myndig och självsäker bonde. Håll stilla nu, sa bonden när de var mitt för holmen där pojken låg. Med detsamma stötte han spjutet ner i vattnet. När han lyfte den följde en lång präktig ål med upp ur djupet. Se där, sa han medan han lossade ålen från ljustret. Det var en som inte skäms för sig. Nu tänker jag att vi har fått så mycket vi kan vända om hem. Men kamraten lyfte inte årorna utan satt och såg sig omkring. Det är vackert här ute på sjön ikväll, sa han. Och det var det också. Det var alldeles lugnt så att hela vattenytan låg ostörd i vila med undantag av strimman där båten hade gått fram. Den låg och blänkte som en väg av guld i eldskenet. Himlen var klar och stark, blå och tätt genomstungen av stjärnor. Stränderna var bortskymda av vassholmarna utom mot väster. Där sköt Omberg upp högt och mörkt, mycket väldigare än det brukade vara. Och skar bort ett stort trekantigt stycke av himlavarvet. Den andra vände huvudet så att han fick eldskenet ur ögonen och såg sig omkring. Ja, det är vackert här i Östergyln, sa han. Men det bästa med landskapet är ändå inte skönheten. Vad är det då som är det bästa, frågar roddaren. Jo, att det alltid har varit ett ansett och hedrat landskap. Det kan nog vara sant förstås. Och så detta att man vet att det alltid ska förbli så. Hur i all världen kan man veta det, frågade han som satt vid årorna. Bonden rätade på sig där han stod och stödde sig mot spjutet. Det finns en gammal historia som har gått från far till son i min släkt. Och i den får man veta hur det ska gå med Östergötland. Då kan du gärna berätta den för mig, sa roddaren. Vi brukar ju inte berätta för vem som helst, men jag vill inte hålla den hemlig för en gammal kamrat. På Ulvåsa, här i Östergötland, fortfor han. Och nu hördes det på tonen att han talade om något som han hade hört av andra och kunde utan till. Då bodde för många år sedan en fru som hade den gåvan att hon kunde se in i framtiden och säga folk vad som skulle komma att hända dem. Lika säkert och noggrant som om det redan hade skett. För detta blev hon vida beryktad. Och det är lätt att förstå att människorna kunde komma både nära och fjärran ifrån och söka henne för att få veta vad de skulle få gå igenom av ont eller gott. En dag när Ulvåsa frun satt i en sin sal och spann så som det var brukligt förr i världen så kom en fattigbonde in i rummet och satte sig på bänken långt nere vid dörren.
Jag undrar vad ni sitter och tänker på, kära fru, sa bonden om en stund. Jag sitter och tänker på höga och heliga ting, svarade hon. Då går det väl inte an att jag frågar er om något som ligger mig på hjärtat, sa bonden. Det är väl ingenting annat som ligger dig om hjärtat än att du ska få skörda mycket korn på din åker. Men jag brukar få spörsmål från kejsaren hur det ska gå med hans krona och från påven om hur det ska gå med hans nycklar. Ja, sådant är väl inte lätt att svara på, sa bonden. Jag har också hört att ingen lär gå härifrån utan att vara missnöjd med det han hade fått höra. När bonden sa detta såg han att Ulvåsafrun bet sig i läppen och flyttade sig högre upp på bänken. Ja, så detta så är vad du har hört om mig, sa hon. Då kan du ju fresta på att fråga mig om det som du vill veta. Så får du se om jag inte kan svara så att du blir nöjd. Efter detta dröjde inte bonden att framföra sitt ärende. Han sa att han hade kommit för att fråga hur det i en framtid skulle gå med Östergötland. Det fanns ingenting han höll så kärt som hembygden. Och han menade han skulle kunna känna sig lycklig ända till sin sista stund om han kunde få ett gott svar på den frågan. Är det inte något annat du vill veta, sa den visa frun, så tror jag att du ska bli belåten. För här som jag sitter kan jag säga dig att med Östergötland är det komma att gå så att det alltid ska ha något att berömma sig av framför andra landskap. Ja, det var ett gott svar, kära fru, sa bonden. Och nu vore jag fullt tillfreds om jag bara kunde förstå hur sådant skulle kunna vara möjligt. Varför skulle inte det kunna vara möjligt, sa Ulvåsa frun. Vet du inte att Östergötland är ett vittberyktat allaredan? Eller tror du att det finns något landskap i Sverige som kan berömma sig av att äga på samma gång två sådana kloster som det är i Alvastra och Vreta och en sån skön domkyrka som den i Linköping? Det kan nog så vara, sa bonden, men jag är en gammal man och jag vet att människors sinnen är ombytliga. Jag fruktar att det ska komma en tid när de inte vill ge oss någon ära, varken för Alvastra eller Vreta eller för vår domkyrka. Här i kan du ha rätt, sa Ulvåsa frun, men inte behöver du tvivla på min spådom för den skull. Jag ska nu låta bygga upp ett nytt kloster på Valstena gård, och det tar komma att bli den namnkunnigaste i Norden. Dit ska både höga och låga vallfärda, och alla ska prisa det här landskapet därför att äger en så helig ort inom sina gränser. Bonden svarade att detta var han bra glad att få veta. Men han visste ju att allting var förgängligt och han undrade mycket vad som skulle kunna ge landet anseende om Valstena kloster en gång kom i vanrykte. Det är inte lätt att göra till lax, sa Ulvåsa frun. Men nu kan jag se långt framåt och jag kan säga dig att innan Valstena kloster har mist sin glans kommer det där invid att resas ett slott som blir det präktigaste på sin tid. Kungar och förstar ska gästa det och det ska räknas hela landskapet till heder att det äger ett sådant smycke. Detta är jag också mycket glad att höra, sa bonden. Men jag är en gammal man och jag vet hur det brukar gå med all denna världens härlighet. Och om slottet råkar i förfall undrar jag mycket vad som skulle kunna dra folks blickar till det här landskapet. Det är inte lite som du vill veta, sa Ulvåsa frun. Men nog kan jag se så långt in i tiden att jag kan märka hur det blir liv och rörelse upp i skogarna kring Finspång. Jag ser hur där reses hyttor och smedjor och jag tror att hela landskapet ska bli hedrat därför att järn nu tillverkas inom dess område. Bonden nekade inte till han var orimligt glad att höra detta. Men om det nu skulle gå så illa att också Finspångsbruket sjönk i anseende,
då vore det väl inte möjligt att något nytt kunde uppstå som Östergötland skulle få att berömma sig av. Du är inte lätt att ställa till freds, Ulvåsa frun. Men nog kan jag se långt framåt att jag märker hur det ut med sjöströmmarna byggs upp gårdar, stora som slott, av herrar som har fört krig i främmande land. Jag tror att de här gårdarna ska bringa landskapet lika mycket ära som något annat som jag har talat om. Men om det kommer en tid när ingen mer lovprisar de stora herrgårdarna. Ja, du behöver inte vara ängslig i alla fall, sa Ulvåsa fru. Jag ser nu hur det pålar fram hälsokällor på Medevi ängar nära Vätterstranden. Jag tror att brunnarna vid Medevi ska skaffa landet så mycket berömmelse som du kan önska. Det var en stor sak att få reda på, sa bonden. Men om det kommer en tid när människor söker sin hälsa vid andra källor. Du ska inte göra dig bekymmer för den skull, svarade Ulvåsa fru. Jag ser hur människor myllrar och arbetar från Motala till Mem. De gräver en farled tvärs genom landet. Och då kommer Östergötlands lov åter på allas läppar. Men bonden såg i alla fall orolig ut. Jag ser att forsarna i Motala ström börjar dra hjul, sa Ulvåsa frun. Och nu rann det upp ett par röda fläckar på hennes kinder, för hon begynte att bli otålig. Jag hör hammare dåna i Motala och vävstolar slamra i Norrköping. Ja, det är gott att veta, sa bonden. Men allting är föränderligt och jag är rädd att också detta kan bli glömt och förgätet. När det bonden ändå inte var nöjd, tog det slut på fruns tålamod. Du säger att allting är förgängligt, men nu ska jag ändå nämna något som alltid kommer att bli sig likt. Och det är att såna högfärdiga och envisa bönder som du, det ska det finnas här i landskapet till världens slut. Knappt hade Ulvåsa frun sagt detta, förrän bonden steg upp, glad och nöjd, och tackade henne för ett gott besked. Nu äntligen var han belåten, sa han. Sannerligen, jag nu förstår hur du menar det, sa Ulvåsa frun. Jo, jag menar det så, kära fru, sa bonden, att allt vad kungar och klosterfolk och herremän och köpstadsbor bygger och upprättar, det har bara bestånd några år. Men när ni säger mig att i Östergötland alltid ska finnas bönder som är ärekära och uthålliga, så vet jag också att de ska få behålla sin gamla heder. För det är bara de som går böjda under det eviga arbetet med jorden som kan hålla det här landet uppe i välstånd och anseende från tid till tid, sa bonden och vände på klacken och gick ut från Ulvåsa.